almost collects. Nej. Ett tag är vi på. Fin stil. De andra hissarna används mycket. Så försök de senare ikväll. Resten tar jäkla vinden. Ut, urlös. Nu. Not so fast. Underground parking garage. Stockmann. Stockmann är sin första film. Nu tar vi en cab ju. Hej. Hej. Mitt batteri behöver dåligt med att ha tre andra. My battery is low, but I have my battery is this. Free water for my battery. It's nice. I can take many views. Helsinki, Finland. Ja, du tog gärna för liknans vin, det gjorde inte jag. Airplane, it's nice. It's not, doesn't work, that's it.